Han är det där fyrverkeriagentur. Men om man kvar här länge så torkar man nog bort. Bara gifta karlar utom direktör. Och den träbocken lär väl inte kunna skilja en kvinna från en skrivmaskin. Nej, nu överdriver du lite. Dagarna går, år efter år, suckar man, pustar man, skarar och slår. Nya kontrakt för båtar med frakt, medan maskinerna slabbrar i takt. Lyckliga brev som jag nyss skrev, flyg som en fågel mot södern och lev. Medan din bor på sitt kontor, slås det bitar i ledstadens klor. Romantik, erotik, sätt en färgklick på livet är bevis och lidelsefullt. Höga konstrukt. Tiden flyr. Äventyr. Låt oss äntligen, äntligen möta en urtjusig kar i två exemplar. I vår vardagsexistens, då man var blivit så lätt. Romantik, erotik, det är väl ändå den ljuvaste gåvan. Stockholm som ovan.